God morgon! Aj, aj, kapten! Idag är det 7:30 och det är min tur att laga mat. Och vad passar inte bättre än att åka ut på en flotte precis som hemifrån på landet och köra en trerätters. Simpelt men väldigt, väldigt härligt. Hallå, hallå! Vad är presenten? Jag kör kallingar. Här är presenten. Nej, det här vet du hur dyrt det här är, eller? Ja. Vi delar på den, Jonas. Den är inte ens full. Nej, jag vet. Nej. Jag har druckit upp det. Ja. Jaha. Det är hembränt. Men du kan ta en klunk. Ja. Ja, nu ska vi... Välkomna på. Välkomna på. Du ställer direkt, du är lite redo, ja. Ja, ja, pappa. Det var trevligt. Jag vet du vad, grabbar? Nej, vänta, du känner direkt. Jag är sjösjuk. Ja, vi ska över Atlanten. Ja. Med den här. Och kolla. En blåval. Och så kommer du. Vet du vad? Sätt dig ner och håll käften bara. För nu ska vi ut och bara njuta av solen. Ja. Jag är kapten. Vad hände 2012? Titanic. Nej, det var för fan en varg som dödade en tjej på Kolmården. Medan ni sitter här och njuter. Nu är det lite blåsigt här ute. Men vi ska åka in läs igen. Ja. Och så grilla lite då, va? Någonting som finns runt hörnet varje litet samhälle. Det är ju en liten pittoresk thai-massage runt varje hörne liksom. Ja. Så Pat hette hon som hade våran thai-massage. Vem? Pat. Men du, vad fan har Thailand med det här att göra? Ja, men det är... Jag vill ha landetsuk men ändå Thailand... thai-massage. Men vadå, finns det thai-massage? Nittor? Nej. I Tranmo. Nej, men ifrågasätt inte så mycket, njut nu istället. Ska jag vara helt ärlig så tror jag aldrig har druckit en singa. Nej, bra. Nej, jag tror jag bara... Det är bra öl. Ja, men jag sätter mycket på bild liksom, folk som är i Thailand och så. Men jag fattar inte grejen med Thailand och Tranemo. Vi är ju inte ens i Tranemo. Kalle, man behöver inte fatta så mycket. Lite landet är... Du fattar inte själv eller va? Ja, men jag tänkte bara en god bärs. Nej! Fånga den! Du skulle fånga den ju. Fan, det här är inte bra. Skål, bror. Ja, vet du vad? Det är metall. Det är som när du satt ett drag i sjön. Jo, men vadå? Titanic? Ja, det var ju fan inte miljövänligt, eller? Nej, ärligt talat, varför gjorde de det? Varför körde de på det här isberget? Det är hur omiljövänligt som helst. Nej, jag tror inte det var meningen, Jonas. Du är säker? Ja, jag tror inte det. Nej, men... Ja, skål och ha en trevlig dag nu och välkomna. Tack så jättemycket för att vi får komma hit. Kul att vara här. Ja, självklart. Ja. När man är ute på sjön så här så är det en grej man måste göra och det är att fiska lite. Jonas är lite jag har till fullt på när det kommer till fiske. Men Kalle, jag tror inte du har hållit ett fiskespö någon gång, va? Jo, jag har varit med i fisketävling. Det var en gubbe som... Körde du båten då? Eller var... Nej, vi stod i land. Nej, det var en sån... Jag åt ju en rå mört, tror jag. Då skulle jag vara cool så käkade jag en rå mört. Så jag var ju först i Göteborg med sushin. Ja, det var det. Ska visa dig snabbt hur man gör då. Du sätter... Jag vet hur man gör. Jag ska visa hur man får fisk också. Nej, men typ något sånt. Och nu ska jag visa hur man gör när man får fisk då liksom... Får du fisk nu? Ja, du får liksom behandla fiskespöet med respekt. Och rätt vad som det är så hugger det bara. Har du ingen harpun? Nej. Så, här. Kör på. Helskotta vad det blåser på sjön idag, du. Ja, är du med? Akta dig glatt. Men jag är inte... Ja, men vad fan? Kalle inte efter. Kalle, du ibland. Ibland bara. Får du fisk nu så kommer jag kyssa dig i 10 sekunder. På riktigt? Ja. Ja, det blir bilden. Jag gör den då. Vi grillar här och så åker vi ut som... Kalle, tankar! Vad vill du ha det? Babord! Är du med? Babord! Bra, Kalle! Bra! Snyggt! Sådär, då är det dags att starta med maten. Vi ska börja med en förrätt och för det behöver vi grillen. Så ni får följa med nu. Det där är en sån laxfitta med Philadelphiaost. Nej. De hade ingen laxfitta kvar. Ja, jag vet inte om ni har sett något sånt här innan. Vi skulle göra italienska
varma mackor. Skämtar du? Ja, och så bara lägger man på det och så gör man varma mackor. Lägger den på grillen bara. En bärs nice. Och lite oliver och varma mackor. Ja. Vad har ni för åsikt om liksom insjöar och den här känslan är väl ändå härligt. Förutom att det blåser idag liksom. Ja, men det är vi ju vana med. Alltså det gör det ju på det gör det i Göteborg, men det här jag älskar. Det här är första gången jag är på en sån flotte. Ja. Jag har varit på en basteflotte och varit, men inte sån här. Nej. Det här är grymt. Jag är helt borta, jag skulle bjuda på en fädrink ju. Jag hade glömt det. Ja, men jag fick sån feeling så bara fram med bärsen och så bara nej, jag skulle bjuda på en fädrink. Dummer. Jag ska börja med en fädrink och något som är lite halvbonigt och det är en piglindrink. Så, men det är det väl. Det är väl väldigt bonnigt. Ja. Nej, det är bara ungdomligt. Det är bara gott. Det körde vi så in åt bänken alltså. Ja, jag trodde det var en landigt grej. Vodka, Sprite och Piggelin. Ja. Ni kan skillnaden på drink och grogg va? Grogg är ju grogg. Alltså nej. Det är ju grogg. Blir det om det är två ingredienser? Jaha. Är det tre ingredienser? Då är det drink. Ja, men då är det här är en drink då alltså. Ni vet ju själva, jag körde ju truck på bruket. Kan vi säga de här flaskorna? De var du tillverkade? Nej, de är gjorda i Frankrike. Så de har ingenting med bruket att göra. När man ute med flotten, var det ofta så här fixat eller var det enkelt med öl då? Liksom? Eller brukar ni fiffla till det så här som det har gjort nu? Nej, men det var extra kul om man kunde... Helt ärligt då. Om man kunde styra upp lite. Va? Har du varit ute med flotten innan? Ja, jag är från 19. Ja, det är klart. Ja. Jajamän. En gång. Då tar man den. Så gör man så. Den var ju supersmält va? Jag har ju köpt annan glass också. Fan! Ja, ja. Det blir bra. Det blir jättebra. Här är din. Den var lite smält glassen. Ja. Jonas. Oh, det alltså Piggelin. Världens bästa isglass, Piggelin. Jävlar, den blev söt direkt när man smakar ingen sprit alls. Nej, noll. Men det var inte så mycket heller va? Eller var det en sån fyra? Men lagom. Ja. Det ska inte vara med. Nej. Så där då, då är det dags att göra de här grillmackorna. Vi håller det ganska simpelt. Vi kommer göra grillmackor på focaccia. Mm. Ska vi testa idag. Och så kör vi mozzarella, tomat, pesto, Barolo, kött från Italien och så lite extra mozzarella topping på det. Och så bara slänger vi på det på grillen och så ser vi hur det smakar. Du, jag tror de är perfekt. De är perfekt och så bara pressar man liksom. Oj, oj, oj. Det blir riktigt bra. Fan vad gott det här ska bli. Ja, det ska nog bli väldigt gott. Det är ganska säkert kort skär. Då lägger man ett likvitt med mozzarella. Och det är sådär, alltså du ska smaka på det här köttet Niklas. Det är fina bitar. Och sen sådär. Och det här är ju alltså... Det här är ju alltså då en förrätt. Ja, det blir lite överskott men det ska funka. Så! Nej, fan vad kul! Jag är så hungrig alltså. Ja, men det är bra för det blir ju faktiskt tre rätter idag. Och ska jag vara helt ärlig så blir det väl 2,5 med tanke på situationen. Märkt att det har blivit lite fel. Nu då får vi ju pilla till de här överblivna kanterna. Jävlar vad gott Lukas. Nu blir det gott. Nej, du, ja, den ska nog vara på lite längre egentligen va? Den ska nog vara i lite längre va? Jag tror det. Ja, då löser vi det. Vi har ju skurit till dem här nu. Ja. Jag var lite rädd att jag skulle bränna dem nämligen. Nej. Såja, nu är det kalas. Vad hände? Ja, vinden tog en grogg. Sådär. Oj, ja. Jag kör med handen. Ja. Var mozzarellan kall eller? Nej, var jättebra. Ja, det kunde varit inne lite till tror jag. Ja, jag menar det. Men det, är bra. Men det var jättebra. Ja. Ni måste ju ha, när det är italiens... Ja. Oh, var med! Oh, oh. Oj, där flög mackan. Där flög. Där ligger min. Det är jävla dramatiskt. Vet men vad? Jävlar! Jag som var så jävla hungrig. Ni är säkra på att ni inte vill ha en macka till? Ja, men jag är bra. Nej. Jag kan äta en till. Ja. Gör en till. Men det är ju huvudrätt också. Ja? Det är ju huvudrätt också. Du är säker på att de vill ha macka till? Ja, men jag kan ta en till. Jo, men det är ju huvudrätt. Man har gäster. Finns mer än ni vill ha? Ja, men jag kan ta lite. Nej. Det är huvudrätt. Det jävla kaos, det går så jävla dåligt nu va? Är det en plastmugg där? Nej! Där är groggen. Nej men alltså det finns inget innehåll kvar. Jo, det är kvar där.
Det var riktigt gott alltså. Ja. På riktigt. Nästa dricka är Asahi. Asahi? Men har du kört lite asiatiskt det va? Ja, det är japansk va? Ja, det är det. Ja, det är en av mina favoriter. Vi kommer säga att du kör asiatiskt. Är det här en av dina favoriter? Ja, den är bra. Den är fin alltså. Det blir ju inget bra alltså. Det fastnar ju så in i helvete. Alltså, den ser inte aptitlig ut, men den är god. Ja, varmt. Fan, vad gott mackar du. Det såg inte jättefint ut, men hoppas det smakar bra. Det var jättegott. Det var jättegott. Ja, jättegott. Ja, vad bra. Nu åker vi ut för att styra upp en huvudrätt då. Ja. Och det här kommer gå snabbt. Så jag tänker vi ska försöka hitta något gott ställe. Ni kan bada lite och helst lä. Ni ska bada, så är det bara. Här har den. Men här är ju inte lä. Det var allt annat än lä. Här blåser rätt in här va? Ja. Här blåser vi alltid in, ja. Jag tänker ni får bestämma. Nu har vi hittat en liten vass här uppe. Nu är vi liksom på andra sidan sjön. Vad tror ni? Funkar det? Det blåser lite, men funkar det att dyka upp en huvudrätt här? En teori. Fiskarna åker med. De är så lata så de bara... Det går flyter. Så här inne kommer det vara fiskar som fan. Så jag ställer den ölen på den. Ja. Sen, jag kommer kasta tills jag får en fisk nu. Du, kör. Jag tror fan på dig. Mm. Under tiden så förberedde jag huvudrätten. Ja. Så ja. Nice. Snurra långsamt nu. Jävla snygg. Då är det dags för en... Räppskiva? Nu jävlar! Nu blir det åka av, ska jag säga. Kul! Raj, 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 raj. Raj, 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 raj. Vet du vad det bästa är? Insjökrafter. Nej. Vet du vad? Ja, men jo. Insjökrafter, alltså det är ju fantastiskt. Nu ska jag erkänna då, det är inte lika gott som havskräfter då, men det är ändå landet liksom. Du har fiskat dem själva? Ja, de är från Svenljunga. Ja, en paj. Har du gjort den själv? Jag tänkte så här igår, när jag gjorde den. Tänker jag, fan jag drar tika och bara placerar in den. Och sen tog hem den igen. Så den är hemmagjord. Så där. Då laddar vi med våra insjökräfter. Då är det klart, ligger på fatet. Och till detta lite aioli. Lite bröd, smör och ost och sen, ja det är egentligen bara att köra. Det blåser kuling här alltså, kolla Jonas. Jonas! Va? Vi måste åka härifrån, alltså vi måste åka härifrån. Jag måste starta. Du är ju från Småland. Okej, kör du motorn och Lucas så lägger jag i här. Jävlar. I need some help! Nej! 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 Det var det han sa. Jag för snabbt så åker den upp. Helvete! Nej! Vad är det? Ja, napp! Nej, det går inte att svänga! Det går inte att svänga! Nej, du kör in i vassen! Du kör in i vassen! Kasta ankaret! Ankaret! Kasta ankaret! Så. Nej! Ja, nej! Det är helleflunda! Nej, vad fan, vilket kaos det blev! Ah! Jonas! Helleflunda! Har du napp? Det värsta är alltså så mycket blåser det. Jo, det är det. Jo, det är det. Kaos! Ja, vi gör det. Vi åker till gamla stället. Ja, det är kaos här. Okej, grabbar. Då har jag gjort det lite simpelt här. Jag har gjort en hemmagjord västerbottenpaj. Vadå hemmagjord? Den är hemmagjord. Sen har vi hemmagjord aioli. Det viktigaste av allt, insjökräfter. Ja. Och sen har vi också gräddost och baguette och lite ost eller smör. Har jag förberett haklappar. Så tar vi det. Vi tar på dig. Tack. Jag köpte de här. De var jätte... Servetterna. Den kan börja. Det är ju snapsvisor det på ju smart. Servetten. Det är smart. Det är genialiskt. Så jag tänkte att vi skulle dra en av dessa snapsvisor nu. Och sen... Det är bra ju. Oh. Skit i det. Fan vad det blåser. Ja men, nu är... Nu...
Supen den rinner längs strupen fram. Den värmer och gör att det blir fästeglam. Och äta sin kräfta med smak utav dill. Man kan inte motstå, det kräver det till. Skål! Skål! Och trevlig kraftskiva. Jag tar ärslet direkt. Ja, det är det. Typical you. Bajsregn och alltihop, det var sug i sig. Ja, ja. Fan ska man hinna duscha. Om ni tar bort era bajsträngar, lägg dem på min tallrik då. Det var inga kanonkräfter faktiskt. Vart, de är färska från idag. Nej, det här får vi ju oftare alltså. Hur många tror ni har kommenterat hittills att det inte är insjökrafter? Då vet de inte. Ska vi prata om detta eller? Nej, exakt. Det som är skillnaden på havskräfter och insjökrafter är om man äter det via sjö eller havet. Och nu äter vi det vid en insjö. Ja. Då blir det självklart en insjökräfta. Exakt. Ja. Den spontana känslan, nu blåser det inte riktigt lika mycket. Vi behöver få lite känsla, lite födrink. Vad tycker ni om dagen hittills? Jag tycker det är jättemysigt. Ja, supermysigt. Ja. Jag gillar det här, alltså, det är härligt. Man är liten yta, man flyter runt här. Ja. Alltså här hade man ju kunnat varit en hel dag. Men hade ni kunnat tänka, för där är ju lite skillnaden på oss då. Det är ju min idyll, liksom. Att bo så här vid en liten sjö, kunna åka ut, skridskor på vintern, isfiske, du vet. Ja. Sådär. Hade ni kunnat tänka er bo så här? Jag tror det. Det är en sjö, ja. Nej, det hade inte jag. Inte du? Nej. Du vill ha havet? Ja. Men jag åker gärna hit och badar och myser. Det är ju inte så att bara för jag är från landet. Jag hade ju älskat att bo vid havet. Liksom. Ja. Men jag hade nog faktiskt valt här innan. Ja. Ja, men det är nog vad man är van vid, liksom. Ja. Man är uppväxt med, exakt. Men det här är ju helt magiskt. Det är ju jättemysigt. Det är dags för en till snapsvisa. Ja. Då kör vi gubben Oak. Nubben goa, nubben goa är en hederstjur. Ut i alkoholet, töm den om du tålet. Nubben goa är en hederstjur. Exakt. Skål! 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 Ja, men den bästa av alla tycker jag verkligen är Hallands fläder. Men den här var för bitter alltihop, tycker jag. Ja, jag gav dig den bäska. Va? Du fick den bäska. Okej. Okay. Ja, det gillar jag inte. Den här var superbäsk alltså. Jag känner att någon måste ta den. Hur smakar din då? Jättebra. Lakris. Smaka. Det där var ju en fisk. Fisk. Du, upp fort. Kör. Vad heter det? Fisk. Jag hoppar. Nej, men om man går upp så det heter ju... Säl. Nej, det var... Jag tar en till då. Ja, gör det. Ja, ett. Mina var lite slime. Ja, det var inte så jävla bra. Nej, vet du vad? Jag säger det. Du vet, Frida skickar... Jag är glad för er skull att ni har köpt hus och hela grejen. Men Frida skickar hela tiden till mig om massa fastigheter som hon vill flytta till. 14 miljoner kostade den senaste. Nej, det var ju mest på skoj liksom. Jag vill verkligen, verkligen bo i ett hus alltså. Fy fan vad jag saknar det. Så där då grabbar, då är det dags för dessert. Och jag har ju faktiskt tagit med mig daimglass i kylväskan. Alltså det där, vet du vad? Det där, vet du vad jag tänker på? Nej. När man gick i skolan. Åh, vad nice. Nämen. Så, kolla. Så fin han blev. Hade ni råd med daimglass när ni var små? Fick ni ta det? Det var ju lyx. Då var det verkligen så där. Lyx. Nu får du fan. Nu har du varit snäll. Jag åt fan en igår och en i förrgår. Men du har så jävla mycket pengar nu. Ja, men det är det jag ville säga. Fan. Vad dumt. Med 40 eller Lukas. Här har jag åkt och köpt Daimglass. Det gör ingenting. Vi har haft det så trevligt och ätit gott. Ibland blir det så. Vet du vad? Jag har en liten bonus. Vissa vet, men jag tror vi aldrig har visat dem här på våran huvudkanal. Vad är detta? Här. Ha? Det här är det bästa efterrätten. Jag får bara säga. Ja. Av alla grejer vi någonsin har gjort så är det här det absolut, absolut godaste jag vet. Det är ingen snack om saken. Nej, nej. Alltså, och det är lagom. Alltså, förlåt, men alla andra kan dra åt helvete. Ja. De som gör exakt samma grej. Det här är bäst.
Det är så gott. Nu får du bipa det jag säger nu, Niklas. Men vad... Nej. Nej. Ja. Är min du som hade det? Nej, jag är ju... Åh, oh, det är fan kul att vi har tre olika favoriter. Nej, jag har också, jag har båda dem. Jag kan inte bestämma mig. Okay. Eller jo, jag skulle nog också säga... Tack så jättemycket för efterrätten. Ja, varsågod. Bättre efterrätten, så här kan man fan inte få. Nej, det går inte bli bättre än så. Jag tror fan inte det. Nu är det sommar. Nu är det sommar och sol. Ska jag ge en liten ledtråd? Fan, man kanske kan känna sig pigg också. Men jag kan ge en ledtråd. Ja. Jag kan köra bil sen. Även fast jag dricker den här. Oj! Ja, ah, det är vitt vin. Ja. Ni som kollar nu, ni får jättegärna skriva i kommentarerna. Vad tror ni detta är? Vi är supertaggade på det här projektet. Vi har varit så noggranna och vi älskar skiten. Så kan vi säga. Och stort tack för att ni kom hit idag och ville åka lite flotte med mig och smaka på min mat. Tack för att vi fick komma. Ja, i all sin enkelhet. Glassen smälte och det har blåst som fan. Men det var väldigt trevligt. Vi har druckit drinkar, vi har fiskat. Jajamän. Vi har ätit focaccia med mozzarella och svingo skinka. Och så kräftskiva. Och kräftskiva. Ja. Nej, det har varit en kanondag. Ja. Fan vad gött att man slapp bad också. Ja, just det. Tack för att ni har kollat. Tumme upp videon. Vi ses. Nej. Får han avslut? Ja, det får han inte va? Det var ett avslut. Fattar du hur förbannade alla kommer att bli?